butikerna vill ju sälja sina varor, så det är ju inget konstigt. Och vi vill köpa, så det är heller inget konstigt. Men finns det något sätt liksom att ändå inte falla för de här frestelserna, så att jag får slänga broccoli till exempel, eller kanske inte äta choklad varje dag? Det man kan göra är att helt enkelt skaffa sig ett beslutsramverk. Så antingen kan det vara så enkelt som att om jag har den här listan, då ska jag bara köpa det som finns. Välkomna till Tänkonomipodden. En podd som ska reda ut varför vi människor tänker som vi gör när det kommer till ekonomiska beslut.